ett, gnagar över. Jag går till så här, vi ska driva bara en liten kort stund. Sen drar ni höger eller vänster och sen går ni åt sidan med yttersidan. Och sen ska ni skjuta så snabbt ni kan. Spring bara fram mot backen, gör den och gå åt sidan och skjut. Det var allt för denna gången. Hoppas ni har lärt er mycket om Step Over nu och vi ses nästa gång. Hej!